Fabian. Tack så mycket. Det var ju bra ju. Ja, det är en väldigt bra häst. Men tagit tid och han är ju liksom lite speciell i stilen. Men styrkan är ju definitivt hans vapen. Så det var lätt med taktiken idag? Ja, jag läste inte, jag öppnade inte ens programmet. Utan jag såg bara att jag hade spår 12 och en var struken på framspår. Så att jag bestämde mig för att köra framåt direkt och inte riskera någonting för felfri, så vet jag om att han vinner oftast. Mm. Då har han många fina lopp framöver. Han är ju en väldigt låg klass. Han är ju det och han springer fortfarande och funderar ganska mycket. Men när han får vad ska man säga, lite spelsinne för det här, då kommer det att rycka till ordentligt. Två snygga segrar på Örebro i lördags och så Halmstad nu igen på lördag. Det är spännande igen. Ja, det blir det ju. Vi har Dominic Vibb och Sheik som jag tycker står ut från vårt stall. Framförallt Sheik tror jag har bra chans. Och hur bra är den där italienande? Ja, jag vet inte riktigt. Alltså när man sitter bakom honom så är det liksom inte den där riktiga klasstypen som man är van vid när de är så där bra. Men han är jäkel att bara löpa ut och han måste ha några otroliga lungor och hjärta alltså, för att han blir ju inte trött. Nej, Danai Degludei alltså. Grattis till dig, Adrian. Tack så mycket. Andra segern idag för Adrian, nu med egen tränare Arn Silvio.